jätteroligt att vara vilse. Och det är väldigt mörkt i skogen. Det var ingen som sa det. Jag vet inte hur man hittar. Är det någon som vet om man hittar i skogen, så kan ni väl skriva in. Det är så. Jag saknar min bil. Jag saknar farbror jul. Jag saknar mina kulor. Det känns inte riktigt bra det. Jag vet inte. Hur ska det gå det? Oj. Hörru! Vakna nu du! Vad gör du här i min skog? Din skog? Nej, jag verkar ha gått vilse. Jag skulle bara... Det var gubben i skogen sa att jag skulle gå åt det här hållet. Jag skulle bara till Norrland, ja. Var det Efraim? Efraim är det, vet jag. Helvete! Han är alltid efter mina granar. Vilket håll var han åt? Ja, här och gick jag ju. Helvete! Efraim! Nej, men det var flera timmar. Det var flera timmar sen sådär. Ja, jag låter kula gå. Ja. Men, fan! Men jag måste ju, alltså, har du sett någon bil? En vit bil, har du sett den? En bil? Ja, du menar den? Ja, det är den ju! Ja. Men min bil, mina kulor! Åh, här är den ju, bilen min! Åh, som jag har längtat efter den. Alltså, det är din bil detta? Här är min bil. Jag har undrat. Ja. Den har stått där ett tag, jag tänkte skrota den först. Ja, men det var ju tur att du inte gjorde det. Tack för hjälpen nu. Så. Men nu ger ju fan i att gå vilse i mina skogar. Ja, jag ska vara försiktig nästa gång. Tack för hjälpen nu. Tack så mycket. Iväg med dig. Tack. Iväg med dig. Efraim, ge fan i mina granar. Kom fram. Här är nu allihopa. Kul det är. Glittret och farbror jul och ni är här också. Åh, nu känns det mycket bättre igen. Åh, det var riktigt läskigt. Det är ingenting jag rekommenderar till någon att vara ute i skogen. Håll er bort från det. Åh, ja, tack för att ni var med mig här idag. Så hoppas jag att vi ses imorgon igen. Hoppas att det är lite lugnare, så fortsätter vi vår jul på jul. Vi säger hej och hej.